Tjenare allesammans! Välkomna till, min berättelse om helgen. I denna helgen så har jag ju inte gjort någon fredagsspecial eftersom jag har varit alldeles upptagen med flytthjälpen som jag har hjälpt två kompisar med. De håller ju på och har flyttat nu under helgen till ett hus. En mycket stor saga var det. Och just nu är min känsla i kroppen som om jag har tränat i 7 veckor på en dag. Vi började klockan 9 på morgonen igår och blev klara klockan 1 på natten. Och till jobbet hörde ju såklart att bära 50 kilos tunga vitrinskåp och massa hyllor och tunga backar fullt med böcker och så vidare ner för 2 våningar och sen ner för ytterligare 20, 30, 40 trappsteg in till en lastbil, köra iväg och sen in i huset. Så det är vad jag har gjort under helgen. Inte ett skit mer. Nu under söndagen innan jag åkte hem då så har jag faktiskt utmanat dem på biljard och fick se mig besegra där också. Och sen så har jag tagit ett skönt spabad också. Det behövs mjuka upp för att det är helt otroligt vad det verkar. Men det är vad jag har gjort under helgen. Ja, sorry för att det inte blev någon fredagsspecial, men det blev en söndagsspecial. Ja, då kör vi igång en ny vecka. Ha det så bra. God natt.